sparkade direkt här. Det handlar om 100 000 kemikalier som vi människor har hittat på. Dina provsvar har kommit nu. Vad är det om? Air, water, soil, human blood. We will find these chemicals. You know, it goes right in and it circulates. It's in our bodies. What might it be doing? These chemicals were declared safe. Breast cancer has increased, testicular cancer has increased, reproductive problems have increased as well. Jag tänkte omedelbart på mina söner och på amningen. Och då i de här spermigångarna så ser man att det är alldeles tomt. Vi sitter på en tickande bomb. Varför underkastar vi oss?